När du har sett det, kommer du sätta dig? Det var rikedom! Men jag ska fan inte ha med handen i. Nej, jag är inte Kristians. Vet du vad OPG är om inte Nicolas sett det? Du slapp se hans tår i alla fall. Alltså käften. Men stagnera nu! Alltså vad dåligt. Drar jag inte foten för? Vad dåliga det är. Men nu gör man ju aldrig någonting. Det står här. Men kör då Elias!